I en skola där alla var allt utom normala. En grupp vänner upptäckte en ondskefull plan skapad av deras lärare. Vad skulle ni säga om jag sa att jag kunde skapa en superstudent? Jag behöver er! Och nu behöver de stoppa hans horribla planer utan att misslyckas med deras betyg. Vi måste stoppa honom. Men hur? Under deras äventyr upptäcker de vänskap, hat och kärlek. Lär dig om de sanna faserna och maktvansinnet i vårt skolsystem. Fan galen! Nominerad för 6 Oscar och 1 LBS Award. Oliver Rosqvist, Philip Hylén och Nikolaj Hemmingsson. Denna sommaren. Studenter. Detta kommer gå illa. I en bio nära dig. Där är min skola.